nämligen där. En klassisk uppställning för Elfsborg. Många spelar på högersidan, lång diagonalboll och sen så fight därifrån. Ganska farligt på frisparken tidigare för Sirius. Rullar man igång hörnan på det här sättet och skapar sig ett bra skottläge. Ockels lyfter mot bortre. Sen där i mitten och... Larssons andra hörna i matchen. Det är farlig. Behöver den här tre poängen för att man får ånga vidare. Och... Valdimarsson tar väldigt god tid på sig. Landsman Gudjonsen tar inte lika god tid på sig. Passningen är underbar mot Ockels, men då kommer hon andra ut. Inte mycket sikt nu för Valdimarsson i mål. Här kommer avslutet. Ja, den bollen såg han och tog han, Valdimarsson. Beidou. Hult. Med ett lovande inlägg som landar här hos Larsson. Får de försöka få med sig ljudet från Elfsborgsläktaren in i det här straffområdet. Ja, Per Frick. Larsson slår in hörnan. Och Elfsborg tar ledningen på en fast situation. Och det är Per Frick som gör nästan som han gjorde mot Göteborg. Det tog 3 minuter den här gången. Gudjonsen. Släpper den för Persson. Bra i steget. Abou Ali där. Det är också Larsson. Larssons hörna mot Lagerbjälke. Ibrahim. Och ingen kraft i den nicken. Sparken för Sirius som lyfts mot bortre. Ja, det där kunde ha blivit mycket farligare än vad det blev. Kan fortfarande bli farligt, fast åt andra hållet kanske. Wigren var boll in. Persson. Väl uppbyggt anfall nu Sirius som avslutat på det där sättet. Svars lyftning, Valdimarsson upp med en näve. Nu trycker han, powerplay. Ja, här kommer nästa boll, men in vidare. 2-2 på den här planhalvan. Luston Anders såklart, Sirius målet. Här kommer det fler gulsvarta i löpning. Söderberg framför mål, men Tonander nyper den bollen. Får den här också. Edi Sylisufaj går på avslut! Söderberg sparkar iväg. Och Elfsborg håller ut och tar 3 tunga poäng i tabelltoppen. Man gör det utan att imponera idag. Och då drar vi väl till med klyschen att ja, det är sånt som gör att det börjar dofta guld.